Tjenare, Max heter jag, säljer här på Fordonspartner. Förra videon så visade vi upp en Multivan. Dög inte denna, så har vi även denna bil, en Jeep Wagoneer för 1,5 miljoner. Här ser vi en väldigt maffig front och under den så gömmer det sig en 5,7 liters V8 som producerar 398 hästkrafter. Och inte bara det, det kommer även med väldigt fina 22 tums fälgar som gör ett väldigt maffigt intryck måste jag säga. För att underlätta att ta sig in i bilen så har den även utfällbara sidesteps som gör det väldigt smidigt att hoppa in i bilen. Som ni såg i fronten så var den ju väldigt fet, men man får absolut inte underskatta bakdelen som jag tycker binder ihop hela bilen med den stora strukturen. När man kollar in här så kan man ju tycka att det känns ganska liten, men det ordnar man väldigt lätt genom att trycka på de två bakre knapparna så fäller man sista raden på bilen. Som ni kanske läste ut vid det här laget så är den här bilen sjusitsig. Så du får plats med hela familjen plus någon till. Och som vi ser här så är det verkligen insidan som briljerar av bilen. Vi har största och bästa ljudsystemet från Macintosh med 23 högtalare. Vi har den här fina och exklusiva ratten som man verkligen känner att man känner kvaliteten i. Vi har väldigt bra digital display. Vi har, jag tror vi har 1, 2, 3, 4, 5 skärmar i den här bilen. Vi har elratt, vi har elstolar, vi har 5 olika körlägen, inklusive snöläge. Det går att höja och sänka bilen med den här luftfjädringen som är spesad till. Vi har väldigt bra infotainmentsystem. Som du ser så har man ju en väldigt stor och trevlig skärm som är väldigt enkel att hitta i. Vi har, här kan man se lutningen på bilen, man kan se navigation, man kan se ljudkälla. Vi har alla möjliga olika kontroller här till klimaten och känner man för att inte röra så här upp och ner så går det absolut att gå in direkt i displayen och bestämma värme och kyla. Det går att beställa in allting egentligen. Det finns stolsvärme både fram på båda sidorna. Man kan väldigt enkelt komma in i navigationen och sätta sitt mål. Telefon går ju självklart att koppla upp via Bluetooth då. Och sen här på Vehicle så ser man ju många olika funktioner som man kan välja mellan. Som ni ser så är den utrustad med panoramatak. Men man får absolut inte glömma de som sitter på sista raden som också har panoramaglasak. Är man som mig och har väldigt lätt för att lämna kvar saker i bilen så har man väldigt mycket plats för det också. Öppnar man första facket här så ser vi att vi har 3 stycken vanliga USB-uttag. Vi har 3 stycken USB-C-uttag. Vi har 12 volts och sen så har vi även ett HDMI-uttag. Som jag snart kommer visa varför vi har det. Som ni ser här så har vi även ett till fack. Här har vi mugghållare. Vi har även ett litet fack här som man kan lägga nycklar eller så vidare. Sen så kommer vi till stora facket som man får plats med väldigt mycket grejer. Så här är de schyssta skärmarna här i baksätet. De går självklart att koppla upp via Wi-Fi så man kan kolla på Netflix, Disney Plus och mycket mer. Sen går det självklart att koppla in via HDMI-kabel som jag snackade om tidigare. Det finns uttag för USB-C som man kan koppla in telefonen och ladda. Och sen finns det även AUX-uttag som man kan stoppa in hörlurarna i. Men nu har vi kollat på diverse saker på in- och utsidan. Så nu tycker jag vi ska röra oss utåt för att få känna på upplevelsen att köra den här bjäsen. Ja, nu har jag varit ute och testat kört när en sväng och det första man lägger marken till det är att den är ju extremt skön. Den ligger väldigt bra på vägen och liksom man känner att den här kan man åka långt i. Stolarna är jättesköna. Det är som att det både värme och kyla i sätena så är den ju perfekt till både sommar och vinter egentligen. Den är ju, man märker verkligen att den är en amerikansk bil och att de är ute efter den här lyxen som
många svenskar också söker efter. Ja, men jag skulle säga det att det är verkligen en perfekt familjebil om man är några fler i familjen. Då går det absolut att man får med sig allihopa, man kan ta med sig kompisarna också om det skulle vara så. Ja, men så jag skulle verkligen säga att det här är ett klipp. En sån här bil borde alla ha i familjen. Så där då, vi visar lite mer om denna bilen och dess finesser. Och den här finns ju då till salu hos oss här på Fordonspartner. Så känner ni att den här bilen kanske är någonting för er, så är det bara att ni hör av er. Och sen får ni inte glömma att ni måste prenumerera, kommentera och likea den här videon.